The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Murder Mystery. Jag vet inte vad vi börjar som idag, men det här ska bli skitkul i alla fall. Ska vi se vem, om vi kan mördelera mördaren. Vi är oskyldiga i alla fall, så att vi behöver skaffa guld. Guld behöver vi ha. Och känner jag mig rätt så är jag väldigt ringrostig på det här just nu. Det var länge sedan jag spelade Murder Mystery nu. Så att... vi ska se hur det går helt enkelt. Vi är mitt ute i havet. Jäkligt vad konstigt. Vattnet liksom... Ja, ah, det är en vågorna ju. Jäklar vad snyggt de har gjort det. Jag tittar på allt annat utom spelet. Oh, hello there, Mr. Golden Block. Mm. Hello. Det där, jag förstår inte någonting av det där. Hallå på dig. Hej, hej. Hej, hej. Så där, kan vi hoppa upp? Där har vi guld. Där har vi guld. Vi har 7 guld. Vilket innebär att snart har vi tillräckligt för att göra en tåge. Thank you. Thank you very, very much. Very muchos. Mm-hmm. Tyckte det blinkade till lite där borta, men det kan ju vara något annat. Uh-oh. Uh-oh. Det han stod där. Jag blev lite så här... vad heter det? Lite scary nu. Uh-oh. In mig för fasen! Mördaren kan vara kvar. Där har vi. Där har vi guld! Yeah, boy! Så. Ja, precis! Varför blir det så där? Varje gång! Nej, nej, nej. Stackars Jinx. Stackars Jinx. Vi är 21% i alla fall blir mördare. Och det kanske vi kan bli på den här banan då. Mm-hmm. Hörrni, gillar ni Murder Mystery och vill se mer Murder Mystery på kanalen tillsammans med mig, tillsammans med andra kanske i framtiden, glöm då inte att trycka en liten tumme upp, hörrni. Börja bra. Det här är en ganska krävande bana. Jag vet att den laggar väldigt mycket. Ni ser det hacka. Ni kanske inte ser att det hackar, men det hackar fruktansvärt mycket för mig. Nästan liksom som man kommer liksom när man liksom rör sig runt. Hello. Oh! Sen. Här är vi guld. Den tar vi. Ingen guld här inne. Mm-hmm. Friend request från Mohammed Babu. Ingen aning vem det där är. Så. Där. Hoppla upp. Mm-hmm. Det gick inte. Gick inte hoppa upp sådär. Vi behöver 4 stycken till. 3 stycken till, menar jag. Där kan vi inte gå in. 2 stycken till, menar jag. Där. Kan vi bara få 2 stycken till så kan vi eventuellt mördera mördaren också. Det hade varit jäkligt nice, va? Där har vi en. Så. Har vi en till. Bara en till skulle vara jäkligt bra. Där har vi den. Har han sett mig? Mhm. Undrar om det där. Det. Mördaren. Det händer liksom ingenting med mördaren här nu. De är inte mördare alls. De blev jätterädda. Det är så kul då. Han såg mig sådär. Vi skulle kunna åka här ju. Där. Nu. Var kommer vi någonstans? Kommer andra sidan här? Uh-oh. Uh-oh. Vi är ute här ju.
player kill. Varför? Spectate. Varför? Det var inte bra alls. Det är inte alls bra. Okej. Plagen. Okej. Den här banan skulle jag jättegärna vilja vara mördligare på. Favoritbanan. Säg alltid det. Jag vet det. Men det är så jäkla bra banan att spela på. Jag tycker dock den var bättre förr. Men den är fortfarande bra. Jag har 21% chans att bli mördare. Vi blev oskyldig. All right. Let's dive in. And... do some thingsy dingsy. 2 guldisar. Där får mördaren sitt svärd. Det är lite nya ställen känns det som. Någon dog. Det var någon som dog. Du gömmer det här, ja. Jag ser. I see. Frågan är vad de bästa ställena är att gömma sig på egentligen. Man skulle egentligen sutta ihop så man har en pilbåge i alla fall. Och sen vi behöver ha 2 guld till. Och sen springer vi och gömmer oss. Alltså får vi se om vi kan få tag på modelleraren då ju. Nu drar tillbaka lite grann kanske. Förr kunde man gömma sig i vattnet utan att man någon såg en. Ingen guld här än. Ingen guld till dig. Ge fasen i mig guld. Jag vill ha guld, guld, guld. Jag vill ha guld. Jag vill ha guld, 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 guld. Frågan är, har vi guld här uppe då? Det brukar... Åh, titta där! Jag har en pilbåge. I got an bow. Det är inte någon av dem där. Inte gul och lila. Vi vann! GG! Precis när vi fick en sån där. Då ska vi se. Hej YouTube. Hej på dig du. Så nästa bana. 50% chans. Och då är det den här banan igen. Kan vi dra oss neråt här då? Så ser vi var vi kommer. Kommer ni här? Mörder känns 30%. Blir vi inte det nu då vet vi fasen. Vi är detektiv i alla fall. Gestures. Har vi några gestures? Nej, jag har inte det. Hi Twitch. Hi Twitch. Så då ska vi se. Wow! Vi har pilbåge i alla fall. We got an arrow. Det är ingen här i alla fall än. Ingen som är mördlerad här. Yes! Yes! GG! Rakt i solar plexus. Hade vi den? Got him! Den här är skitjobbig att vara mördare på. Men... vi ska se... hur vi kan göra det här. Skulle kunna vara så att det blir mördare. Nej, vi är oskyldiga bara. Vilket ökar bara chanserna till att bli det nästa gång, kanske. Vi får se. Han sa, nej, de har kvar det i gömstället där. Så. Det är ganska sneaky det här stället. För det finns många hål och utrymmen som man kan springa och gömma sig på. Så att ja, men annars är den här banan är ganska
ganska kul faktiskt på ett sätt. Där kan vi inte gå in. Inte där heller. Zup. Hallå kisen. Kan vi hoppa upp där? Det kan vi icke. Vi har bara 3 stycken. Vi behöver ha 7 stycken till ju. Hur fasen ska vi ta tag på det? Spring upp här. Det är någon som mördar. Men fasen är det som springer runt och mördar lera? Jag har ingen aning. Jag har inte sett någonting vem som kan vara mördaren. Holy moly. Hur många är kvar? Det är inte många kvar. En kvar behöver vi. Eller en till. En guld till. Där. Där. Jag såg svärdet. Jag såg svärdet komma här. Nej! Jag såg ju det. Jag såg svärdet. Play again. Jag såg svärdet komma. Ja, attans med. Nu då. Mördelerare nu hade varit rätt nice. Och jag har nys på G, känner jag. Åh, det kiklas i näsan på mig. Åh, långt bak. Oopsie daisy. Good luck, have fun. Innocent. Det ska nog gå. Det ska nog gå. Jag vill vara mördare med ju. Jag vill vara mördare. Mördare. De har patchat den där för att kunna hoppa upp där uppe. Det kan man inte länge. Vad stack du? Du ramlar ner där. Men! Det är vad tråkigt. Usch! Usch, gärna mig. Okej, den här. Daisy, jäkla vad jag kan parkour. Boop. Bästa parkouren ever. Vi är detektiv. Nu ska vi mördelera allihopa som är mördare. Det har vi ju vårt som. Då är frågan. Kan vi se... Vi måste se vad som hände. You have to see what's happening. Inte så länge har de inte börjat modellera någonting. Vi gör så här. Det är inte den i alla fall. Jag tror den är nära nu. Magical ice cream. Hej. Nej, jag skulle ju skjuta ju! Vad är det för här för mörkel? Åh, kolla. En grön jäkel tog oss. Akta dig! Ja, nej, vi kör en gång till. En match till. Vilken bana är det här? Ah, det är den här filmspelningsbanan. Den är också rätt kul att vara mördare på. Faktiskt. 35% chans har vi. Snälla, gör mig till mördare nu då. Nej, innocent. Vad är det här för skit?
Men i alla fall, vi behöver ha guld. Massor med guld. 10 stycken, rättare sagt. Zip, idi, du, da, zip, idi, dej. Da, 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 da. Det är någon bakom. Det är här, den ju. Han var ju mördare innan. Ja. Jag skrev i alla fall GG. Eller GG. Men. Den här är bra. 37% chans att vara mördare. Nu kör vi, hörni. Eller hur? Eller hur? Ja. 37%. Kom igen nu då. Yes! Nu är det äntligen vår tur, hörni. Det här ska vi ta. Vi ska, vi har... det är nog full styrka på allihopa. Så, då har vi fått svärdet i alla fall. Så, där. Sådär. 4 stycken. Har vi någon här som är gömd här? Mm-hmm. Där har vi en sån med. Vi kan ju faktiskt fixa så att vi får en pilbåge med. Det går ju det också. Så då ska vi se. Då ska vi se. Frågan är om vi... Nu så. Du vet om att det är jag. Så att... Så ja, där ja, perfekt. Har vi någon här bakom gömd? Nej. Frågan är, hur många är kvar? Det är 5 stycken kvar. Jag vill ha en pilbåge. I want an arrow. En liten arrow. Bow heter det för fasen. Det heter ju bow. Men, då ska vi se, vad har vi? Vad har vi dem? De har ju garanterat gömt sig någonstans. Men jag vet inte var. I don't know where. Det är jättemycket. Alla har gömt sig. Så det. Har vi någon här inne? The Jinx is the murder. No way. Don Corleone. Har vi någon här nere? Nej, vi har... Ska vi satsa på guldet här nu? Det är 4 stycken kvar. Och frågan är bara vad tusan de är någonstans. De har ju garanterat gömt sig. Frågan är bara var. Frågan är bara var de har gömt sig. De små busarna. Vi förlorade. GG. Sådär, mina damer och herrar. Det var allt för idag. Hoppas ni tycker om det. Vill se mer. Glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera i så fall. Så ses vi i nästa avsnitt. Vi får det bra. Hej då!